Hade jag vetat att du var syster hade jag naturligtvis kommit fram till dig. Jag förstår att du är arg. Och besviken. Kan du förklara vad ni gör här? Nej, alltså på riktigt, vad ni gör här. Nej, på riktigt, vad ni gör. Med människor som kom hit till den här manifestationen. Jag fick höra om den i eftermiddags och tänkte att då kommer människor att samlas. Så vill jag gärna vara där och prata med människor. Jag önskar att du hade beklagat när du kom ner där att han blev skjuten. Om du hade bara kommit in i tunneln där vi var nära. Inte kamerorna, utan vi. Jag har inget intresse av att gå fram till alla kamerorna som var där. Det var faktiskt skäl. Jag visste inte att ni var där eller att familjen var där. Jag kände inte till det faktiskt. Men det visste du för att jag kom och sa det till dig. Men kamerorna är viktigare, så jag ska lämna er i fred. Varsågod. Det vore bra om ni kanske kunde stänga av kamerorna så kan vi få prata utan att kamerorna är på.